vet, jag tycker det är bäst med vilan än gemenskapen. Ja, jag tycker om vilan. Det jag tycker är bäst för vilan är all gemenskap. Alla nya vänner man får vara. Det är jätteskön stämning. Jag tyckte att föreningen verkade vara jätteintressant och väldigt inbjudande. Fördelarna är väl att linjen är så pass bred som man har väldigt mycket att bygga på. Vi får göra väldigt mycket praktiska saker. Jag har fått lära mig väldigt mycket färg och form. Jag valde ett praktiskt program för att få göra annat än bara sitta och plugga. Det som fick mig att välja florist var att jag gillar blommor och min släkt är ganska många som är florister. Jag tror att vilan skiljer sig från andra gymnasier och att den är så liten. Fördelen med att gå på en liten skola är att alla känner alla. Och lärarna känner eleverna. Jag fick vänner första veckan. Jättekul verkligen.